Så, då har turen kommit till den tredje ordklassen, adjektiv, som man brukar säga är den tredje viktigaste ordklassen efter substantiv och verb. Vi ska titta på vad adjektiv är för något, hur man känner igen dem och fundera lite på vad de är bra för. Vad är adjektiv? Ja, man brukar säga att adjektiv är beskrivningsord. Men det räcker inte riktigt där, utan vi behöver också specificera att adjektiv är ord som beskriver substantiv. Ett annat sätt att uttrycka det här är att adjektiv talar om hur substantivet är. Jag ska faktiskt genast lägga in ett tillägg som jag kom på. Det är att substantiv kan ibland ersättas av pronomen, så adjektiv kan faktiskt beskriva pronomen också. Men det kommer vi till när vi tittar på ordklassen pronomen. Det viktiga är att komma ihåg kopplingen just till substantiv. Och det finns en klassisk minnesramsa som man kanske har stött på annat håll som kan hjälpa en att komma ihåg vad adjektiv är för någonting. Så här går den. Adjektiven sen oss lär hurudana tingen är, som liten, stor och kär. Och där har vi just tre stycken exempel på adjektiv. Liten, stor, kär. Hur känner man igen adjektiv? Ja. Man brukar säga att typiskt för adjektiven är att de är osjälvständiga. De står tillsammans med ett substantiv. Det innebär att man hittar inte adjektiv som står för sig själva i en mening, utan ja, det finns vissa undantag, men normalt så behöver de alltid ett substantiv som de ska beskriva. Och det här, alltså adjektivs beroende av substantivet går så långt så att de också böjs efter sitt substantiv. De förändras alltså efter vilket substantiv de beskriver och hur det substantivet ser ut. Jag ska ta exempel på det här. Om vi använder adjektivet röd och så ska vi beskriva en bil med det. Då får vi det här. En röd bil. Om vi sen istället vill beskriva ett T-substantiv, för bil, det är ju då ett N-substantiv, en bil. Om vi istället vill beskriva ett T-substantiv som hus, då blir det ju så här istället. Ett rött hus. Och här ser vi alltså att adjektivet förändras när det är ett substantiv av annat genus. De här förändringarna kan fortsätta. Vi kan tala om att om vi tittar på ett substantiv i pluralform, vi vill beskriva flera bilar. Då blir det så här, flera röda bilar. Och det här är typiskt för adjektivet, alltså att det är så osjälvständigt så att det förändras, omformas efter hur det substantivet som det ska beskriva ser ut. Jag brukar alltid säga att adjektivet är just den osjälvständiga ordklassen. Man kan se det lite som, ja, om det här vore människor så skulle liksom substantivet vara den här personen som när den går in i relationer är väldigt självständig och ja, fortsätter som den alltid har varit ungefär. Medan adjektivet är den här extremt osjälvständiga personen som när den inleder en relation med någon börjar liksom klä sig som sin partner, börjar lyssna på samma musik, börjar gilla samma saker och liksom, ja, väldigt mycket så att säga, inte har någon egen personlighet. Och så där är adjektivet. Liksom att de följer efter sina substantiv. Ett annat kännetecken på adjektiv, det är att, det gäller inte för alla, men för många, är att de kan kompareras, som man säger med grammatikspråk. Det där betyder att jämföras. Jag ska visa hur det här ser ut. Så här har vi någonting som skulle kunna ha tagit ur en grammatikbok då. Komparation, jämförelse. Så har vi tre stycken former. Vi har grundformen som också kallas för positiv. Vi har första böjningsformen som kallas för komparativ. Och sen så har vi den tredje som kallas för superlativ.
Och böjningsmönstret är normalt det här som vi ser på första raden. Snäll, snällare, snällast. Jag är snäll, du är snällare. Men Lisa är snällast av alla. Kan göra det här med andra ord. Intressant, intressantare, intressantast. Ledsen, ledsnare, ledsnast. Vissa ord går att jämföra men klarar inte riktigt av att följa det här mönstret. Ordet fantastisk är ett typiskt sånt som kan kännas lite jobbigt att lägga på. Fantastisk, fantastiskare, fantastiskast. Och känns det svårt att uttala på det där sättet, då kan man istället lägga till orden mer och mest framför. Så att det blir fantastisk, mer fantastisk och mest fantastisk. Så kan man också komparera adjektiv. Jag sa nyss att det här med komparation gäller för de flesta adjektiv. Och det är så att det finns en del adjektiv som kanske inte riktigt uttrycker sån här gradskillnader, utan snarare uttrycker antingen eller förhållanden. Och då kan man bli lite tveksam till om de går att komparera. Ett sånt exempel är väl adjektiv död, som väl i alla fall jag tänker mig uttrycker ett antingen eller förhållande. Antingen är man död eller så är man det inte. Det finns inga grader där. Samtidigt finns ju språket sånt där så att man kan tala om att man är halvdöd och så. Så riktigt så enkelt är det inte. Men vi kan ta ett adjektiv som jättesnygg. Eller också så här, antingen eller förhållande. Antingen är någonting jättesnyggt eller så är det inte jättesnyggt. Vad finns det för olika slags adjektiv? Ja, man brukar faktiskt inte dela in adjektiv i några särskilda grupper. Utan man pratar bara om adjektiv rent allmänt. Jag tycker dock att det kan vara bra att komma ihåg att färgerna är adjektiv. Alltså röd, blå, vit, grön, svart. De är adjektiv. Och det är också en sån här minnesgrej som gör att man kan komma ihåg vad adjektiv är. En annan bra sak att känna till, det är att adjektiv kan vara värderande. Man kan alltså använda adjektiv för att uttrycka attityder och åsikter. Man kan prata om att adjektiv har en positiv värdeladdning eller en negativ eller en neutral värdeladdning. Vi ska titta på exempel på det där. Det finns ibland risk för att man blandar ihop adjektiv med andra ordklasser. En sån sak som kan hända är att man blandar ihop adjektiv med substantiv. Så här skulle det kunna se ut till exempel i en mening. Hon lyssnade eftertänksamt på den gamle. Och här alltså ordet gamle blir lite knepigt. Det här är ett adjektiv, men i meningen så funkar det som ett substantiv. Och det här kan bli lite rörigt då. Då kan man tänka sig, men vadå, det här borde ju vara ett substantiv. Hon lyssnar på den gamla, det är ju en person hon lyssnar på. Skälet till det här är att, den som skriver så här har gjort en liksom förkortning av meningen. Det här är egentligen en förkortning av en mening som ser ut så här. Hon lyssnade eftertänksamt på den gamle mannen. Och det där är ganska vanligt att man alltså kan klippa bort ett substantiv när det är självklart i sammanhanget att det är den gamle mannen. Och då står bara adjektivet kvar och blir då nästan, det fungerar, det är ett adjektiv men det fungerar i meningen ungefär som ett substantiv. Och det där är bra att vara lite vaksam på. Det där kan göra att man kan blanda ihop adjektiv med substantiv. De kan också blandas ihop med adverb. Jag tänker gå in på vad adverb är, men de påminner mycket om adjektiv och fungerar på liknande sätt. Det enda jag tänker säga nu, det är en minnesregel. Och det är att du kan vara säker på att någonting är adjektiv just därför att adjektiv hör ihop med substantiv och böjs efter dem. Så om du liksom kollar, vad är det som beskrivs av ordet? Om jag hittar röd. Alltså, vad är det för något som beskrivs? Är det en röd bil? Eller
någonting annat som inte är en person, inte ett substantiv, inte en person eller sak eller så. I så fall så, ja, blir det problem. Alltså adjektiven beskriver bara substantiv och inte någonting annat. Så koppla ihop adjektiven med substantiven och kolla efter det substantiv som du beskriver. Kan du hitta ett substantiv som du beskriver, då är det ett adjektiv. Beskriver det någonting annat än ett substantiv, då är det någonting annat. Förmodligen ett adverb som vi kommer till så småningom. Vad är adjektiv bra för då? Jag skulle säga för det första att adjektiven hjälper substantiven att beskriva. De har alltså, de bidrar med innehåll i en text. Adjektiv kan också varieras en hel del och därmed ge omväxling i en text så att det blir lite intressantare att läsa en text. Och dessutom så kan adjektiv användas för att värdera. Jag ska titta på exempel på det här. Vi börjar med att det här med att adjektiv hjälper att beskriva. Här har vi en text och här är adjektiven markerade med fet stil, fet och kursiv stil. Vikingarna var djärva sjöfarare. Deras skepp var långa och smidiga. Den höga stäven var utdragen till en orm eller drake. Masten var stabil och seklet fyrkantigt. På 800-talet bildade danska vikingar ett rike i England. På 900-talet härskade nordiska vikingar över det franska landskapet Normandie. Svenska vikingar grundade gårdarike i Ryssland. De härskade över befästa borgar. De drog sina lätta skepp över land mellan floder. Och i den här korta texten om vikingar så huvudinnehållet upprätthålls av substantiven då. Vikingar, sjöfarare, skepp, 800-talet, landskapet Normandie och så vidare. Men det är ganska mycket viktig information som kommer just genom de här beskrivningsorden, adjektiven. Hur var skeppen till exempel? Ja, de var långa och smidiga. Det skulle vi inte fått fram om vi inte haft några adjektiv med. Så de lägger till en del information som kan vara viktig. Därför kan adjektiven tillsammans med substantiv och verb just räknas till de viktiga nyckelorden. Det är inte alltid adjektiv är viktiga, utan ibland så går de att stryka bort. Men ibland så ger de viktig information. Adjektiv kan ge omväxling. Det finns ett antal vanliga adjektiv som kan, ja, som överanvänds lite grann. Och ett bra skrivråd här är att man försöker variera de här vanliga adjektiven så att texten blir lite intressantare och lite mer exakt. Man försöker hitta mer exakta adjektiv som beskriver mer. Typiskt här är till exempel adjektivet bra. Det är ett så otroligt vanligt adjektiv och det har egentligen inte så mycket innehåll. Det blir bara något lite allmänt positivt sådär. Och det är väl helt okej att använda det någon gång. Men ja, titta på det här exemplet till exempel. Anna har en bra bil och en bra cykel. Hennes hem är väldigt bra. Hon är förresten en väldigt bra person. Hon är bra på både matte och språk och så är hon bra på att hjälpa andra. När hon är klar med plugget hoppas jag att hon får ett bra jobb med bra lön och bra arbetskamrater. Det här funkar ju rent grammatiskt, men det blir lite tjatigt att läsa. Dessutom så blir det här ordet bra, det får så många olika betydelser så det blir lite vagt vad det egentligen betyder. Och då kan det vara en fördel, det kan vara bra att försöka variera det och hitta adjektiv som bättre uttrycker. Ja, men vad menar jag med att Anna har en bra bil? Är det att det är en modern bil eller en bekväm bil eller en snabb bil eller en billig bil? Ja, vad liksom? Ja, så försöker man vara mer exakt där och då blir det också mer innehåll i texten än bara bra bil. Slutligen så kan ju också adjektiv användas för att värdera.
Om jag ska ge exempel här på just hur man kan beskriva, så kan ni ju fundera på vad det blir för värdering i det. Det är samma grundmening, men så har jag lagt in olika sorters adjektiv. Här har vi en variant. Hon hade vackert, glänsande, svallande, ljuvligt hår. Vad får du för intryck av det här? Är det en positiv, en negativ eller en neutral beskrivning? Det kanske blir lättare om man jämför mot den här. Hon hade stripigt, råttfärgat, stinkande, äckligt hår. Jag skulle tro att det blir ganska tydligt här att den här andra meningen är rätt negativ. Alltså den ger ingen särskilt insmickrande bild av den här personen. Utan det är ganska negativt, det är dåliga egenskaper som lyfts fram. Medan den första snarare är en positiv beskrivning som lyfter fram bra egenskaper. Här skulle vara ett exempel på en mer neutral beskrivning då. Hon hade mörkt, lockigt, halvlångt hår. Att ha mörkt, lockigt, halvlångt hår, det är varken liksom bra eller dåligt. Det är bara konstaterande. Och så. Sen kanske vissa tycker att det är fint och andra tycker att det inte är fint. Men här finns det inte någon direkt värdering i det. På det där sättet så kan man alltså rikta in en beskrivning som man gör av något för att antingen betona det positiva och förmedla liksom positiva saker. Eller lyfta fram en negativ attityd och visa att man inte tycker om någonting. Eller så kan man försöka vara mer saklig då och inte värdera utan försöka använda neutrala adjektiv. Så, vi ska ta och sammanfatta. Vad är adjektiv? Jo, ord som beskriver substantiv. Jag har lagt till en parentes där. Även pronomen kan vara bra att komma ihåg. Men framförallt kopplingen till substantiv är viktig. Hur känner vi igen adjektiven? Jo, det finns den här kompareringen, graderingen av dem. Glad, gladare, gladast. Som gäller för många, men inte alla adjektiv. Och sen har vi det här, deras osjälvständighet, att de böjs efter sitt substantiv. Vad gäller typer av adjektiv brukar man inte egentligen tala om det så mycket, men jag nämnde att jag tycker att det är bra att känna till att färgerna i substantiv, adjektiv, förlåt, blå, röd, svart, vit. Adjektiven kan också vara värderande. Man kan tala om att de kan vara positiva, neutrala eller negativa. Vad är adjektiv bra för? Ja, de hjälper till att beskriva och ger därmed innehåll till texter. De kan, om man ser till att variera adjektiven, så ger en intressantare läsning som också blir mer innehållsrik. Och man använder dem också för att värdera, som sagt. Och vilken ordklass hör adjektiven ihop med nu igen? Ja, det var ju det som var viktigt att komma ihåg. De hör ihop med substantiven.